idrottsminister i Sverige så är det en alldeles extra särskilt rolig dag. Jag var i Wien 1987 när kronorna tog guld. Och jag trodde och hoppades att jag skulle få uppleva det. Bra för de som har fått ge vika då, har betytt mycket också. Så att det har känts från början att vi har trott på varandra, det har funnits framtidstro. Så jag tycker det var bra att man inte rasar iväg, vi blev medvetna om våra svagheter och ödmjukhet har tagits hela vägen. Så att jag visste att vi skulle vinna till slut. Hur skapar man den här stämningen i ett lag? Ja, fråga killarna, det är ju de som är stämningen. Gäller att ge av sig själv varje dag, kul på jobbet helt enkelt, det här går ut på. Och vad hände när Sedinbröderna kom hem liksom? Var det, förändrade stämningen någonting då? Ja, då var det ju sämre. Då blir det lite tyst i omklädningsrummet plötsligt. Ja, nej, men det är så sköna med de här killarna som kommer från NHL överhuvudtaget, att de är vana att vara i grupper. De är uppfostrade av svenskar och de kliver in på ett fantastiskt sätt, så att det har inte varit det minsta besvär, utan de har naturligtvis betyder jättemycket för oss. Hockeykillar är ett väldigt ödmjukt släkte måste jag säga. Ja. Hur kunde du vända så i den matchen i kvartsfinalen? Ja, idrott på högsta nivå och människor som ger hjärnet. Ja. Jäklar vad de har kämpat alltså. Ja, fantastiskt. Vilket lag som står här bakom ja, oss. Ja, jag är helt stolt och det, på att stå det är här. Du som har rört i grytan. Nej, mycket lite. Ja, du är fantastisk och du förtjänar stor hyllning. Och du ska också få en väldigt fin hyllning utav Skoda faktiskt. Skoda är här, Mikael Hertzman ska komma upp på scenen med en liten överraskning till dig. Om han är här, Mikael! Ja, här kommer han. Mikael Hertzman från Skoda. Välkommen! Hallå Mors! Vilken bedrift! Ja. Vi har varit huvudsponsor i 21 år till HockeyVM. Vi är väldigt stolta över det. Vi känner bara att vi skulle vilja hylla dig på ett lite speciellt sätt. Du kör en Skoda idag. Suverän bil. Den är det. Vi har inte betalt för att han ska säga det, utan han sa det frivilligt. Vi kommer lansera en ny bil i mitten på juni som heter Octavia. Eftersom du har lyckats med den här bragden skulle vi vilja ge dig en liten present. Så vi skulle vilja ge dig en helt ny Skoda Octavia i present. Det är helt säkert, förstår jag inte. Det här är stort, riktigt stort. Vi vill alla andra ha bil också. Alla andra vill ha bil. Det får vi titta på. Ett stort grattis. Grattis. Vi har en liten inofficiell VM-låt. All heder till Polen som idag vår egen här, boys. Nu kör vi! Jobba, jobba, hej! Hej! Jobba, jobba, jobba! Tack! Tack! Instead of crazy.
Din sol, din himmel, lila, ängel, gröna. Din sol, din himmel.